Ja, men det är klart man är taggad. Man vet att det gäller mycket och det är många matcher på få dagar också. Så att, det är en inspirerande utmaning att göra det. Så att, jag ser det som att vi har en positiv känsla när vi går inför här. Men vad talar för Rögle tycker du? Ja, som man har sett de senaste matcherna så tycker jag att Kiruna har haft ett bra tempo. Nu har jag ju inte varit med, men det har ändå känts harmoniskt på bänken och folk har fått upp speeden ordentligt. Och just den här vinnarkänslan att veta att ja, men vi kan slå de här lagen. Det är en väldigt mental fördel att ha det inför ett sånt här kommande playoff. 6 matcher på 9 dagar, är det något som skrämmer? Nej. Jag menar, tar man hand om sig ordentligt och sover och äter ordentligt som man ska göra så är det inga problem.